Ja, man har en ganska tunn bänk Uppsala idag. Man hade 10 spelare med sig, men nu är det bort. Fax till Katenda. Baka till Canifax om. Det har varit lugnt och ledigt. Lägga in bollen. Canifax. Daltus. Jovanovic nummer 14 till Canifax. Canifax driver. Kommer hela vägen. Jajamensan. Ja, Jovanovic. Uppsala hade i halvtid. Ja, 2,5 minuter. Fortfarande står på 0 i poängprotokollet. De har det. Canifax tar hand om returen. Kommer just Canifax inför. Canifax med 10 sekunder kvar ungefär. Kliver han in här. Och första foul i matchen för Abdomedidoub. Samtidigt som Canifax gör det där. Och här. Och fart på Canifax. Ja då. Två nya poäng. För Chris Ingatte. Green. Direkt slarvig passning där mot Williams. Och kommer Canifax mot gästerna, Umeå. Boros. Uppsala då har ju inne sig är Canifax. Framåt då för Uppsala. Fyra lika. Sen skott utifrån. En dålig trepoängslott utav Marcus Tyus. Marcus Tyus med en tre. Canifax då. En jävla. Canifax. Canifax halkar. Och sen. Returen Axel Nordström. Hans andra. Canifax driv utifrån. Tvungen med tanke på 24 sekunders klockan. Den går i. Canifax får till hos Axel Nordström som lyfter upp den till Canifax som driver. Lämnar till Jovanovic. Återigen rörelse för Uppsala laget och då blir det bättre. Till Granat. Vi får se om de kommer att dubbla Nordström för han kommer backa in Dunston här. Och då undrar man ju. Här kommer Jovanovic igen. De byter. Den här har de scoutat istället till Canifax mot Albin Helle Eriksson. Och så blir det väldigt trångt och han dribblar och han är stark. Canifax. Det handlar väldigt mycket om honom och Nordström, det förstår ni själva. William Eriksson. Nordström, jag tycker att CJ Dunston faktiskt har gjort det väldigt bra. Teimur Johansson tillbaka, nummer 5. Lämnar till Canifax som tycker om att gå till vänster med skottklockan. Va? Går emellan en så kallad split. Tittar till Katenda som är 20 år. Han dyker upp i handlingarna. Efter att ha suttit i 3 till domarna. Ställer bollen in till Canifax här i hörnet. Jovanovic, Teimur Johansson skjuter inte den heller. Lämnar till Canifax som tycker om att gå till vänster. Vi sagt. Kapp då. 7-6 Uppsala. Ja, bra försvarsarbete av Jovanovic. Holm. Uppsala behåller greppet. Lindqvist blir av med bollen. Och slarvigt i. Canifax med 4 poäng upp för hemmalaget. Riktiga lösningar här känns det som. Canifax, Palmblad är ute. Och Nordström försöker skrina. Och poängen närmast. Ja, Uppsala skulle behöva lite längd. Också för Alexander Lindqvist. Ja, då börjar det kännas. Ja, det såg skevt ut från start. Canifax istället. Sen
kom ju den stora krossen där i den andra perioden från Södertäljes. Känne, när det gäller just det, tre poängare har han imponerat. Är fjärde bäst i hela ligan. Xavier Canifax. Kobelak Berglund. Vilken start av honom. Och vilken start av Ville. Daniel Hansson. Får vi inte glömma bort. Massamba med det försöket. Pass av Collins. Batus tar den in i mitten. Back för Canifax. Svår passning in i mitten. Canifax med född 99. Ja, snyggt gjort av Persson. Katenda. Olander. Ute för tre, men Nordström tar returen. Uppsala har riktigt bra flyt nu. Canifax. Zolovic emot sig. På 13 spelade minuter, 13,5. Olander. Slarvigt från Uppsala sida i upptakten av den. Canifax som ska ha den i sidan här. Nordström upp och försöker själv för en tvåa. Canifax tar returen. Håller där Gerke. Daniel Johansson och Taven Myers. Och kast i Canifax. Returen. Canifax. Där var Johansson. Meyer spelar bakom ryggen. Sean Gagna finns där och då ska väl Canifax kunna göra. Eriksson Hansson, Canifax tar. Strivla mot Gjär. Lena idag i Uppsala. Hög passning, alldeles för hög. Katenda är där. Canifax strivla fint.